Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi testa och göra en liten mini-recension på Naughty Palette ifrån Huda Beauty. Och det här är alltså Huda Beautys senaste palettsläpp. Och jag är så taggad på att få testa den här. Den har skuggor i sig och den har en typ gloss som vi ska prata om en liten stund. Jag kommer lämna en liten reklamlänk till den här paletten nedanför tillsammans med allting annat som jag pratar om i den här videon. Så om det är så att ni är sugna på att handla någonting, så glöm inte bort att använda mina reklamlänkar. Nu tycker jag att vi kör igång. Så här ser den alltså ut. Den är inte billig, den kostar ungefär 800 kronor. Det är mycket pengar, fullt medveten om det. Den är så himla vacker dock. Och jag spontant köpte faktiskt den här relativt mycket. För att jag var inne på Sephora här i Göteborg, en supersnabbis häromdagen. Det var helt tomt i butiken och jag hade en jättetrevlig stund med de supertrevliga tjejerna inne på Göteborgsbutiken. Och ja, jag gick ut med den här för att jag älskar färgstoryn. Det här är verkligen min typ av neutrala palett. Jättefin ser den ut att vara. Någonstans i bild så kommer ni att få lite swatches på skuggorna och sådär. Det har inte jag hunnit göra, eller det gör inte jag innan jag testar den liksom. Men ni kommer få se det i bild. Den är som sagt inte billig. Och lättaste sättet att få tag i den är ju givetvis på Sephoras egna hemsida. Eller på, ja, på svenska Sephora liksom. Jättekul. Det ska bli jättekul att testa den här lilla busen. Jag tänkte prata om någonting annat snabbt bara. Och det här är Huda Beauty Desert Dusk. Om ni har hängt med mig på kanalen länge, så vet ni att det här är formulamässigt en av mina absolut favoritpaletter. Säga vad man vill om Huda Beauty, säga vad man vill om Huda själv, säga vad man vill om paletterna i sig, men den här paletten är magisk. Det här är antagligen, trots mina typ 200 paletter här inne, kanske ännu fler, så är det här ändå min, en av mina absolut bästa paletter formulamässigt. Magisk palett och därför är jag extra taggad på Naughty. Men låt oss hoppa in i det här helt enkelt. Innan vi kör igång, eftersom inte jag gjort swatchesen än, så tänker jag att vi ska testa den här. Alltså alla skuggor är ju puderskuggor. De är skimriga, det finns metalliska, det finns matta etc. Men den här busen som är här nere, som ser ut lite som en virusinfektion, den heter Slippery. Det är inte en puderskugga, det är ett gloss. Huda Beauty har i tidigare paletter, som jag inte äger faktiskt, bland annat haft en ögonskuggsbas här nere och så. Men det här är Slippery då, som är typ som ett gloss. Och jag tänkte att vi skulle börja och röra den här lite. Jag fick tipset att röra runt lite här. Jag har precis tvättat händerna och spritat mig. Så jag rör den här med relativt gott samvete. Det är min egen, men ändå. Corona och allt. Jag värmer upp den lite. Och det är verkligen ett gloss. Det är som ett lite färgat gloss. Luktar ingenting. Superkonstigt. Det som jag är inte jättebig fan av hela glossy looks-grejen. Det liksom går inte att ta på sig, tycker jag, under någon längre stund. Det är fint på foto och så, men inte så mycket annat. Så det som jag tror med den här, att den är användbar, det är om man vill göra till exempel ett cut crease. Vi kan testa det då. Och använda den som en kladdig bas för skimmerskuggorna. Det tror jag på, att det blir mer som ett basalternativ. Men det är ett gloss liksom, med alla olika preferenser. Väldigt fint sådant, men ett gloss. Låt oss börja testa den här busen då. Jag kommer bara springa bort fort och prima mina ögonlock. Och jag kommer använda samma ögonskuggsbas som jag mer eller mindre alltid använder året runt. Och det här är P. Louise Base i färg nummer 02. Det är min absoluta favorit. Jag har några andra favoriter som jag tycker är helt okej bra. Till exempel Natasha Denonas. Men det här är min absoluta favorit. Och den här går bara att få tag i på Natasha Denona, nej. P.Louise.co.uk. För det är ju en brittisk hemsida. Så där köper ni P. Louise. Men nu smackar vi på den här. Okej, jag har primat mina ögonlock. Och eftersom jag ännu inte hade swatchat de här, även om ni har sett swatches, så vill jag bara röra lite och se vart vi är och leker. Alltså shit vad mjuka de här är. De är så himla fina. Jag är lite dragen åt den här blåa, också åt den här lite mer lila. Det är provocative och passion. Men irresistible ser också galen ut. Oj, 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 vad fin. Åh, jag vet inte var jag ska börja. Okej, jag tror att jag börjar med färgen Spicy, som ser ut att vara en väldigt, väldigt mörk lila nästan. Eller väldigt, väldigt mörk röd. Vi får se hur den applicerar på ögat. Det är alltså en matt skugga. Och den här kommer jag placera med M506 ifrån Morphe. Morphe finns ju också nu för övrigt på Kix, om ni har missat det. Oj, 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 vad fin.
den här skuggan, eller den här färgen på skugga, gud vad pigmenterad, herregud, det har jag pratat om tidigare. Jag använder ju inte längre Kat Von D, har inte gjort på flera år. Och det fanns en gammal skugga, som, eller en gammal palett från Kat Von D som hade en mörk, jag kommer inte ens ihåg vad paletten heter nu, som hade en mörk, mörk lila. Den här är väldigt lik den som jag brukade älska. Jävlar vad fin. I love that color. Alltså så mycket pigment, hörni. Jag vill inte dra upp den för långt, för jag vill inte att det ska vara för mörkt. Jag kommer göra ett half cut crease eftersom jag vill se hur den där glossy shaden är. Och jag tänker att vi testar den som en liten bas liksom. Så jag drar in den här hela vägen för att kunna skära ut cut creaset då. Alltså den här är så pigmenterad. Den här är så himla pigmenterad. Den är verkligen lila, hörni. Den är inte... Ja, i pannan ser den nästan ut att vara mer vinröd. Men så fort den hamnar på ögat, på mig i alla fall, så blir den extremt lila. Verkligen klar lila, fast väldigt mörk då. Som ni ser så bygger jag upp färgen direkt och mjukar upp kanterna. Det är för att jag direkt ska kunna gå in med en till färg sen. Så himla fin färg, en utav de finaste lila som jag har testat på ganska länge skulle jag säga. Jag älskar lila ögonskugga. Både klarare lila och mörkare lila och jättefin lila färg helt enkelt. Jag ska prata lite mer om skuggan alldeles snart, men om vi pratar lite om tekniken då. Det här är en teknik som jag vanligtvis brukar packa på ordentligt och sedan börja blända, men de här är så extremt, extremt pigmenterade. Det visste jag, Huda Beautys paletter är alltid löjligt pigmenterade. Så... liksom börjar jag svepa direkt, annars brukar jag packa på och sen svepa, men nu liksom gör jag allting i samma motion så att vi direkt börjar att mjuka upp det. Skitfin färg verkligen. Älskar djupet i den här. Det här är vad jag kan se så här i alla fall, den mörkaste färgen i den här paletten. Jag kommer fortsätta använda samma pensel, jag kommer bara ta, jag har en sån här som är som ett switchhjul, finns i massa olika märken och varianter och allt möjligt, jag länkar någon här nere. Det är bara som ett liten donut här i, som man kan svepa av ögonskuggan i, så att man kan använda samma ögonskuggspensel med flera stycken olika färger liksom. Sen ibland också så går jag in lite på en makeup wipe bara för att vara helt säker, för nu ska jag använda så pass mycket ljusare färg än den första liksom, och då vill jag inte att det ska vara alldeles för mörkt. Men innan jag går in med den lilla så kommer jag ta en stor fluffig pensel. Det här är Sigma E40 som är en av mina absoluta favorit fluffiga penslar. Och sen kommer jag bara gå över kanten lite ytterligare. Och då menar jag bara lite, och det här är mer som ett övergripande stort. Jag använder mycket liksom bara längst ut, jag rör inte så jättehårt liksom, utan det är bara för att nästa skuggfärg ska matcha in fint i den första. Det behöver inte vara perfekt, men det måste se relativt bländat ut, annars kommer det bara bli en hård kant. Samma pensel då, som jag precis har använt. Vilken färg ska vi använda? Vet du vad, jag går in med Juicy som är här, den är inte jättevarm. Den över som heter A Rose, den är betydligt varmare, så jag går in med den här då som heter Juicy. Och med samma lilla pensel, det här är en liten blendingbrush, den är jättetrevlig verkligen. Om den finns på Kix eller så kommer jag länka den. Men det är alltså Morphe M506. Och det är en av mina absoluta favorit små blendingbrushes. Men jag tar då i alla fall lite ut av Juicy på hela penseln, slår av för att jag vill inte ha jättemycket pigment. Och sen går jag lägger den här överkanten direkt. Jag bländar inte upp för långt ifall att det är så att jag vill ha den där sista lila där. Utan jag fokuserar först på att blända ihop de här två färgerna. Och ser hur färgen blir, om jag känner mig nöjd med de två. Superfin mix. Det blir direkt lite varmare för den var inte jättekall, den här Juicy. Jag bländar inte hela vägen upp som sagt, utan jag lägger först på den. De är så himla pigmenterade, jag är lika chockad varje gång med Huda Beautys skuggor alltså. Hur extremt pigmenterade de är. Och ändå så fruktansvärt lätt jobbade för att vara så himla pigmenterade. Och det är framförallt det jag är imponerad över. För oftast kan det vara så att med väldigt pigmenterade skuggor så kan de vara svårare att helt enkelt blända liksom. Nu ser det lite squarigt ut och det är ju tanken. Då ska jag se hur jag gillar färgen lite. Jag tror jag går in med den här helt tomma penseln nu. Och
blända kanten. Jag försöker som sagt att inte dra upp den här för långt nu, ifall att jag vill lägga upp den här sista filthy då, som är en pastellig. Jag skulle ju såklart vilja testa så många olika färger som helst i den här, så att ni får en bra uppfattning om paletten. Men vi ska se. Jag kommer ju givetvis att göra flera looks med den här paletten på min Instagram, så att ni är med på det såklart. Så det är bara att kika in på min Instagram om ni inte redan gör det. Så lägger jag upp massa smink även där. Åh, jag gillar verkligen den här färgen. Men jag tror att vi ska testa ändå den här lite mer pastelliga. Så jag går alltså in med samma pensel som jag håller på med nu. Men nu doppar jag den i lite färg då. Och det här är alltså Filthy. Det låter så snuskigt, men den heter ju Naughty, så it's all good. Så jag ser till att jag känner mig nöjd med den här skuggan, den här övergången mellan de här två. Och när jag gör det så går jag in med den här E40 då från Sigma. Och längst upp. Det här kommer också göra den här mittenskuggan lite lite kallare. För att Filthy ser ganska kall ut, den här lila pastelliga då. Yes, där har vi vad jag letade efter. Nu är jag jätteglad att jag valde in Filthy. En sån här look ser ju också inte klok ut, tycker jag, innan man är färdig. Just nu så ser det ju bara ut som att jag har ett stort blåmärke liksom. Någon har slagit till mig. För att jag inte hade... För att jag nös på bussen så slog någon till mig. Så ser det ut. Mm. Jättefin. Oj, oj, oj. För att vara en så här ljuspastell så är den extremt pigmenterad. Jag tror att den skulle synas på en ganska mörk hudfärg. Supernice. Den är lite lite fläckigare här precis på locket. Ni ser det nog om ni tittar. Och det är, för det första har jag inte varit här nere än. Såklart vi ska ju skära ut. Men jag har ju ett ganska stort eksemområde precis på det här locket. Så att jag vill hellre att ni tittar på det här ögat och ger den en färggrej. Men det verkar inte, den skippar inte eller någonting sånt över mina eksem, vilket är väldigt trevligt. Det brukar synas mer på skimmer dock, så vi får se hur det blir. Nu allra allra sist, innan vi ska testa den här slimiga slippery då, så kommer jag ta samma pensel som jag använde nyss. Och lite, lite grann. Och nu menar jag tiny, lite utav det mörka. Och gå med här så att jag ser att allting är blandat. Jag vill inte ha några hårda kanter. Och här är nyckeln. Att man tar super lite produkt. För annars så kan det vara så att det blir nya hårda linjer. Och jag vill kanske bara mörka upp någonstans. Eller se till så att det är symmetriskt. Eller framförallt jämnt på båda ögonen. Så det här är lite sånt här som man gör ibland utan att visa det. Att man tänker inte på att... Det här är självklart, men här är nyckeln då som sagt att inte förstöra den blenden man har gjort tidigare. Jag är så lätt på handen och jag är så, har så lite produkt. I like it. Som sagt, det ser ju inte klokt ut när man har det här steget. Men jag ska hitta en liten pensel här. Jag tror att jag tar en väldigt liten. Det här har varit en av mina favoriter i många år, den görs inte längre. Det är Makeup Forever's gamla läpppensel. Och det är en jätteliten platt pensel. Och jag tror, eftersom det här är en produkt som inte jag har jobbat med tidigare, så kommer jag att göra mitt half cut crease med den här. Så jag tänker då att vi testar att lägga slippery som själva, istället för concealer som jag vanligtvis använder för att göra half cut creaset. Och sen fäster vi skimmer upp på det. Så ska vi se hur det blir. Så jag guckar i min pensel här nu. Oj, oj, oj. Oklart, jag vet inte heller hur mycket jag ska ta. Så vi får väl se. Jag brukar inte heller göra det här när jag pratar. Så jag kan börja prata. Så kan ni få se hur det känns. Det viktigaste är ju att jag ser vart det är. Och det gör jag, definitivt. Inga konstigheter. Lätt och smidig att jobba med. Inga heller konstigheter. Jag tror också, kanske, att jag gör ett av ögonen här nu. Och så gör jag det andra sen. Så kan vi, för jag är redo att stänga det här ögat nu. Eftersom det här ändå är kladdigt på en annan nivå. Och det är ju bra när man jobbar med skimmer och så. Det gör ju att saker förhoppningsvis kommer att hålla mycket mycket bättre. Att det finns som en bas, ett lim. Jag bländar också ut den här kanten lite grann. I ytterkant då. Problemet som jag märker direkt är att det är lite svårt att se om man har fått med överallt. Men jag vet också av erfarenhet att de här Huda Beauty... de här Huda Beauty skimmerna kommer inte vara att leka med, hörni. De kommer vara så galet pigmenterade, det kan jag säga. Det kan jag säga nu alltså. Här har jag en liten Morphe-pensel, den är, har inget nummer kvar, men jag vet att den är från Morphe. Och sen tror jag blev så himla taggad när jag swatchade. Jag tror att jag ska ta den där som heter Passion, som är lite mer blå
i yttre delen utav Half Cut Creaset. Och den är typ blå lila. Jag swirlar runt ordentligt i hela pannen. De är ganska smuliga. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Som sagt, det verkar gå att fästa bra. När det kommer till ett half cut crease så vill jag ju ha skarpa kanter, så det är ju egentligen bara bra. Gud, vilken fin blå. Jag tror dock att vi får köra en liten topper, för den var lite mer blå, lite mörkare än vad jag hade hoppats, men jättefin färg. Och den här är så pigmenterad. Jag har också bländat lite kanten med ett finger, jag tycker att det är lättaste sättet. Swirlar av den här penseln bara. Vi ska gå in med en annan färg, vad ska vi ta då? Jag tror att jag kanske tar Provocative, som jag också körde innan. Och så blandar jag, alltså den är ju typ swirlad, eller vad man ska säga. Så jag kör lite utav båd, oj oj oj. Det är liksom flera färger i varje pan, så jag fokuserar lite lite mer på den ljusa delen bara, så att det blir lite lite ljusare. Men gud, de här är så himla pigmenterade. Frågan är om jag ska göra utan glosset på det andra ögat, kanske som jag brukar göra. Eller vi kanske bara ska köra ett cut crease utan någon bas och se hur skimrarna jobbar. Super i alla fall, fina skimmer här. Pigmenterade, jättefina. De är lite annorlunda faktiskt sedan. Och det här, det är inte så konstigt. Det är ju några år sedan Desert Dusk gjordes. Men de är lite skillnad i konsistensen. Jag måste bara känna lite på de gamla. Och så ska vi se här. De är liksom lite mjukare nu, eller vad man ska säga, i formulan. Trots att de gamla brukade vara jättemjuka. Så de har definitivt uppgraderat eller ändrat formulan. Så vet inte jag, det kanske är specifikt för den här paletten, eller du vet så. Bara like it. Men jag tror ändå att vi ska testa en sak till på det här ögat. För att I think I want to. Skillnaden när jag swatchade de här lite nu snabbt då inte jag swatchat hela paletten, det är att de här som heter Tantric till exempel och Irresistible, de är mer en flaky, alltså förstår ni, de har mer textur i sig än vad de här, alltså det här är mer traditionella skimmer tycker jag, som sitter på ögat. Och frågan är om jag ska ta samma pensel, jag ska torka av den här på min lilla handduk, och sen tror jag att jag tar Passion. Oj, där är jag i spegeln. Jag tror att jag tar Passion och inte Irresist. Nu, det här är, förlåt, det här är Irresistible såklart. Samma pensel. Och lägger lite över de här. Jag vill se hur den här ser ut. Ooh. Okej. Okay. När det väl kommer på ögat så blir det väldigt, väldigt skimrigt. Och inte så flikigt som det såg ut när jag swatchade. Jag tror att jag kör över lite utav det blå här, för att jag tyckte att det blev lite blå. Gud, de är så pigmenterade. De går typ inte att lägga på varandra, för att den här tar över liksom. Direkt. Men wow, vad fin. Och sen rundar jag upp det här ögat då med att jag tar den stora fluffiga penseln. Och den mörkaste färgen som jag använde i början då. Och bländar ut den här kanten. Och det är då för att det ska bli mjukare här emellan. Holy shit. Oj, oj, oj. Holy smokes, hörni. Superfina skimmer. Jag gör precis likadant. Jag hade funderat på om jag skulle testa någonting annat där. Men det här glosset i alla fall, slippery då. Det funkar alldeles utmärkt som en typ av klister för såna här grejer. Vi ska se här, det kommer jag märka tror jag innan jag går ifrån om det liksom kommer creasa eller lägga sig. Det ser inte ut att göra det. Det finns liksom inget tecken på det. Någonting annat som ni kan tänka på är ju att den faller en hel del. För mig är det inte ett problem, för jag gör väldigt, nästan alltid, mina ögon först. Jag tycker att det är smidigast, för att jag behöver inte oroa mig över det här. Vill man så kan man säkerligen vara mer försiktig och och tänka på att det kan falla ner liksom. Jag tycker att det är viktigt att veta så att man kan tänka hur man själv sminkar och jobbar. Vi jobbar ofta med olika, eller alltid med olika penslar och olika tekniker. Det här är ju bara så som jag gör liksom. Men det är så som jag gör, så ramlar det ner en hel del. Men ingenting mer än vanligt. Fy fan, vad fint. Jag går och gör klart det andra också. Och sen så snackar vi lite till.
Jag passade på att sätta på mig ett par lösögonfransar. Det här är Felicia Aveklevs nya collab med Duff Lashes. De som jag har använt jättemycket tidigare är ju hennes förra sort som heter My Fave. Och det har varit tidigare i en röd förpackning. Nu har de då släppt den här och den gamla fransen i en sån här typ av förpackning då med pastellerna. Och det här är alltså 90s Kid heter den. Och superfin, jag länkar den också här nere. Alltså så himla fin frans. Ändå väldigt dramatisk, men ändå inte så dramatisk att man inte kan ha den till vardags eller sådär. Jättefin. Men om vi ska prata lite mer om paletten då. Jag ska gå och göra klart mitt ansikte alldeles strax, men jag ville bara prata lite om de här skuggorna som jag har applicerat nu innan jag glömmer det liksom. Skimren är jättefina, men jag ser att de... de är nästan så krämiga att de beter sig som en kräm, förstår ni? Om ni har testat olika typer av skimmer, till exempel Urban Decay skuggor är ganska kompakta och ganska inte så smuliga liksom, utan man får gnugga ganska hårt för att få upp dem. De faller inte heller ner lika mycket och de blir som ett skimmer på locket, alltså som ett puder på locket, medan skuggor som till exempel Anastasia Beverly Hills, om du använder för mycket tryck i det så trycker du upp hela pannan liksom, att de är väldigt mjuka. De här skuggorna är någonting emellan den formulan då, nu pratar jag om de skimriga. Den här glosset, jag förstår att tanken är att man ska använda det som ett gloss. Funkar alldeles utmärkt tycker jag att använda som en cut crease bas eller sådär. Så riktigt, riktigt lovande. Det har inte lagt sig några typer av rynkor och ingenting, så att jag tror inte att det kommer att göra det heller. Det lägger sig alltid, jag har ganska hooded eyes när jag slappnar av. Så det lägger sig alltid för mig, oavsett vad jag använder för någonting, i en liksom... Ja, det blir som ett extra fold. Så länge inte det flyttar produkt så gör inte det mig någonting. Men det händer alltid liksom. Nu ska jag springa bort och, eller springa och göra hela min bas. Idag ska jag testa hela dagen, nämligen Kaja Cosmetics nya primers bland annat. Så jag ska springa och göra det, spela in den videon. Och sedan kommer ni att få se när allting är färdigt. Så, jag har fått på mig resten av sminket. Jag tänker att vi rundar upp det här lite under ögat givetvis. Jag tar lite ut av Spicy på en snedskuren pensel. Den här är från So Echo. I ytterkant utav ögat. Bara stampa på den liksom. Oh. Den här är så pigmenterad. Jag är i chock. Så jädrans fin hörni. Oj, oj, oj. Sen är frågan om vi ska ta en sista färg någonstans. Den här som heter Flower Power har lite ljusare här nere. Jag tar liksom inte så mycket utav resten utav pannan. Tänker jag. Och så kan vi se vad den här gör. Oh wow. Jag lägger den liksom i inner cornet och drar ut den lite in i den här lila. Shit vad fin. Oh sweet Jesus. Allt det där. Sedan tar jag en mascara, jag har den igång ifrån Pixi just nu. Och boom, där har ni min look med Naughty Palette från Huda Beauty. Alltså wow, för det första, besatt utav färgskalan. Så löjligt, löjligt fint, speciellt nu till hösten och vintern. Jag använder ganska kalla skuggor som ni ser, men det finns betydligt mer värme i den här om man gillar det också. Formulamässigt har jag egentligen inga klagomål. Jag förstår att en del saker som till exempel nedfallet kan vara ett problem för några människor, men inte för mig. Sitter jättefint, känns jättebra. Den där kladdiga skuggan som heter då Slippery, den är ju, vad ska man säga då? Alltså den är ju lite onödig tycker jag. Man behöver inte en sån typ av skugga, utan då går det bra att använda bara ett läppglans eller vad som helst. Men den sitter fint under det här och jag hoppas att den kommer göra det under hela dagen också. Så tack så mycket för att ni tittade på min lilla första intryck och lite minirecension av Naughty Palette från Huda Beauty. Om ni vill se mer av den här, som sagt, kika in på min Instagram. Jag kommer definitivt att göra fler looks här nu framåt hösten och vintern. Om ni vill handla den här eller någonting annat ifrån Sephora, gå jättegärna via mina länkar här nedanför. Det hjälper mig immensely. Thank you so much for watching. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!